Åker på bobbycard. What the fuck? Samtidigt som Abbe cyklar framför. De kommer nu. Det där är Burger. Tja geting. Geting. Getbob. Alla kollar på ett skum på den och vi faktiskt. Ja. Jag är en dokumentär. Nej. Kolla där fick bara. Åker iväg med Abbe. Det är fan så. Hej. Ska vi köra till Arvid? Han är i Spanien. Ni sa ju att han kom hem nyss. Ja, men han är ju hemma. Jaha. Så kör ni. En vecka ska han vara där. Sin farsa. Sen ska åtta minuter. Det är Hedberg. Ni är fan inte hemma någonting. Nej. Vi ska när han kommer hem. Vi ska börja vara här. Vi ska fan ha gjort det där asnice nu. Ja, du vet, där borta. Ja. Vadå, va? Vi höll på med cykelbana. Nice. Och renoverar det. 2 veckor har ni på er. Sen kommer Arvid hem. Vi har gjort jävligt mycket på en dag. Eller en halv. Inte ens det. Inte. 2 timmar. Hallå! Igår sen, när vi körde runt för den här, alla var så fett otrevliga, ingen hälsa. Vi bara, nej. Och de bara. Ska ni köra nu eller? Ja. Okej. Jävlar. Kör inte på mig! Nej, nej, inte mig, inte mig! Jag är för ung för att dö. Ska vi till parken? Där är det sista. Alla hittar Jessica.